Varannan. Jag ska fokusera på Anna-Karin för grannade kameran. Men så fort han är där, då ska du minimera hjälperna. Och om man då bromsar, då ser du att då framåt. Så att han till slut går det själv. Men jag vill att han går själv i ett högre tempo. Där är vi inte än och därför säger jag att du ska driva. Så, mellansteg ska det vara. Han ska marschera. Höger, vänster, höger. Så, rätt. Mycket bra. Så, jättefint. Så. Och på hugget, så fort han blir långsammare döds så kommer spöd och sen niks. Du ska gå framåt i din mellansteg. Bra. Så. Så får du komma fram i trav. Så, rätt. Så. Nu tänker du inte så mycket på form. Runt i formen. Tänk bara på att han svarar en trycker med fingret och sätter dig. Hej. Hej. Jo, jag mår bra. Kom in! Ja, vad gör du för något? Ja, nej men det är bra. Jag sitter i manegen och kollar på Anna-Karin när hon tränar. Ja, det är skit. Ja, jag har tränat. Så, nu gör vi så här. Sådär. Går nog bättre imorgon. Ställa dig upp och stå kvar. Oj, varför är jag så dålig på att hänga med här? Jag kommer väl hem om 2 timmar kanske. Ja, 1,5, 2. Jag har lite kvar att göra. Ja, men det funkar väl, eller? Eller hur tänkte du? Yes. Bra. Och vi lätt. Ja, det gör jag. Jättefint. Långa ben. Mycket bra. Vi känner där. Ja, visst. Och ställ dig. Samtidigt gör vi här balansövningar och de ska också leda till att han bjuder bättre. Så ställ dig några steg. Släpp knäna, stå i fötterna. Känn att du får blyfötter. Så, så. Känner du att man kan vila där? Ja, vi är där. Och alla där också gör du. Förbättra din balans. Så, och ställ dig. Kolla snabeln på Getty. Kolla på, ja, med munnen. Jättefin, Anna-Karin. Duktig. Kolla. Vänster genom igen. Ja. Innan man tänker på formen måste hästen vara knuten framåt. Nej, då får jag säga att jag är helt fel.